Ja, vad är dina känslor efter oavgjort i EM-kvalpremiären? Ja, men min spontana känsla är att det är ett rättvist resultat. Jag tycker att det är en jämn match. Vi är två lag som visar att vi är världslag, tycker jag. Men vi gör det på vårt sätt och England gör det på sitt sätt. Det är klart att England har lite mer boll än vad vi har. Men jag tycker att vi är riktigt giftiga i våra omställningsspel. Vi står upp i närkamper. Vi utför matchplanen nästan perfekt. Såklart hade vi velat vinna matchen, men jag tycker att ett oavgjort är rättvist. Jag tycker att ni var bättre faktiskt. Jag tycker 1-1 är i underkant. Okej, härligt. Du, baklängesmålet ni släpper in då, hur upplever du det? Vad är det som händer där? Ja, men en period där vi hamnar lågt och lite oorganiserat efter en hörna först och främst. Och sen hamnar vi lite smalt, vi får inte riktigt press och det är en fantastisk boll hon slår in, Lauren James. Jag känner att jag nästan kan få ett huvud på den, men den går precis över mitt huvud och så har jag inte exakt koll på vad som händer bakom mig. Men snöpligt mål, för jag tycker att förutom den situationen så har vi bra koll på dem i inläggsspelet. Och vi vet att de är bra på inläggsspel, de har bra spelare och jag tycker att vi står upp otroligt bra idag. Ni vill ju pressa högt och vinna bollen högt. Tycker du att ni gör det ikväll? Ja, men både och. Alltså det är klart att i slutet av matchen blir vi nedtryckta och i vissa sekvenser av matchen blir vi nedtryckta, men inte så långa sekvenser, och det tycker jag är det viktigaste, att vi möter ett skickligt lag som löser vår press ibland, men ibland vinner vi bollen i fantastiska lägen, och i första halvlek känns det som att vi är centimeter ifrån frilägen i flera lägen, så att jag tycker att vi utför matchplanen på ett väldigt, väldigt bra sätt idag. Är det här på något sätt en självförtroende boost inför Frankrike, eller vad känner du? Ja, men för mig är det. Jag tycker att vi i det förra Nations League, alltså OS-kvalet, så visar vi glimtar av det här. Men det var flera matcher där vi också kunde få en extremt låg nivå. Vi orkade inte hålla den här nivån i hela matchen. Och idag är jag stolt och glad över att vi håller en hög nivå i 90 minuter. Och vi orkar kriga och möta de här lagen liksom, och stå upp. Så det tar vi med oss. Nu blir det svårt. Går det att förklara vad det är som gör att ni fixar det nu? Men jag tycker att det handlar om att vi har lärt oss. Vi har lärt oss av det vi gick igenom i höstas. Höstas var vi många som var trötta och slitna sen VM. Vi hade en tuff grupp mot tuffa motståndare. Men jag har känt att det har varit det viktigaste för mig, att fortsätta tro på att vi är riktigt bra. Vi måste bara ha en hög, jämnare nivå. Och idag visar vi att vi fortfarande har det i oss. Så att, nej, det här ska vara en självförtroende boost. Såklart finns det saker vi kan göra ännu bättre, så vi ska bara ta med oss det inför tisdag. Tack så hjärtligt. Tack.